Ja, då går vi tillbaka till Sverige och svenska och inte vilken som helst, vad jag vill säga. Vi ska nämligen få Fredrik Tersmeden upp på scen. Och du, Fredrik, är arkivarie vid Lunds universitet och du ska tala om Stobeus donation, grunden för Lunds universitetsmuseer. Varsågod. Det stämmer. Tack så mycket. I maj år 1735 fick Lund, den akademiska bondbyn som det kallades förr i tiden, och dess lilla universitet med sina ungefär 200 studenter, mycket fint besök. Ingen mindre än greve Karl Gyllenborg nedsänkte sig till den lilla staden. Han var universitetets kansler vid den här tiden. Kanslern var universitetets högste styresman, men till skillnad från rektor, prokansler, professorer och så vidare så befann vederbörande sig inte på plats vid universitetet utan verkade i huvudstaden. Kanslern plockades i regel bland de så kallade riksråden, det vill säga alltså den tidens ministrar i regeringen helt enkelt. Så de var en länk in i den högsta makten. Egentligen var det dock sagt att varje kansler skulle besöka sitt universitet en gång om året. Det hade visat sig vara en död paragraf, åtminstone vad som gällde Lund som låg så långt från huvudstaden. Ett snabbt besök 1673 och därefter hade på drygt 60 år icke en kansler satt sin fot på Lunds universitet. Gyllenborg tog igen detta med råge. Han stannade en hel månad i Lund och lät sig underhållas på olika sätt. Onda tungor sa att han av politiska skäl just då ville hålla sig borta från hetluften i Stockholm. Men han hade också säkert ett genuint engagemang för universitetet, för dess utbildningar och för dess samlingar. Den som hade huvudansvaret för att ta emot och underhålla kanslern var rektor det året, professor Kilian Stobeus, som vi ser här. Han var en så kallad polyhistor. Vet ett ord jag fått höra att det ska man inte använda nu för tiden, för alla vet inte vad en polyhistor var. Det är bara gamla polyhistorer som vet vad en polyhistor är. Men det är helt enkelt en jack of all trades, en man med ett oerhört brett kompetensfält och som liksom inte var främmande för någonting. Han hade börjat sin akademiska bana som medicinare och verkat som praktisk läkare. Sen får han en skräddarsydd professur av kansler Gyllenborg 1728 som professor i naturalhistoria. Och naturalhistoria kan man kort sagt säga, det var alla då kända naturvetenskaper utom fysik, astronomi och kemi. Så det var ett jätteämne i sig. Men bara efter 5 år så byter han detta mot istället en professur i historia. För det var en ordinarie fast professur med bättre avlöningsförhållanden. Så han har alltså ett verksamhetsfält inom några få år som spänner över det som är 3 olika fakultetsområden idag. Och det här speglas också i hans viktigaste saker han har efterlämnat, sin samling. För i samband med det här kanslersbesöket 1735 så överlämnar Stobeus som gåva till Lunds universitet sina privata samlingar som blir det så kallade Museum Stobeanum. Det tas emot, det är så mycket att ett särskilt rum får inredas i Kungshuset, den byggnad som ni har snett utanför här och som såg ut ungefär så här i mitten av 1700-talet. Så det här kan vi säga, detta är Lunds universitets första museilokal och om så vill också första magasin. Det här är ju en tid när fortfarande liksom utställningsrummet och magasinet är ett. Man vill visa allt, man vill ha massverkan. En samling kräver också inventering, register, sökhjälpmedel och det finns också bevarat, inte ända tillbaka till 1735, men det finns ett antal till exempel inventarier över den här samlingen redan från 1700-talet som gör att det skulle i princip kunna gå att i rätt stor utsträckning rekonstruera den på sitt originalutförande. Kansler Gyllenborg tycker att detta är en så fantastisk gåva att den måste hugfästas. Så han beordrar att det ska sättas upp en minnesplakett över detta, över denna ståtliga donation från Stobeus. Avfattad naturligtvis på tidens lärdomsspråk latin, men jag har en översättning här ur vilken jag ska citera några rader. Om du vill se hur gudinnan natur sig ter ut i fredsdräkt, vapen vid sidan hon bär när hon ser rustad till strid. Se då hur här i frid hon ruvar på ymniga skatter som ligga hopade härifrån hennes riken, D3. Och om ni tittar på bilden av Stobeus här så ser ni uppe över hans högra axel en liten kvinnogestalt med en krona med 3 liksom toppar på. Det är då gudinnan Natura och hennes tredelade krona symboliserar naturens 3 riken.
djurriket, växtriket och mineralriket. Det här är basen då i samlingen, material från naturens tre riken. Dessutom på den här målningen, ett porträtt av dåvarande akademiritmästaren Mört, så har man det som de visat, står just mitt bland diverse föremål som också kan symbolisera de fyra elementen, jord, luft, eld, vatten, de fyra då kända världsdelarna och så vidare. Man har den här helhetstanken, alla typer av material från hela världen symboliserande så att säga, de kosmiska elementen. Och ändå i sig, den här bilden av att det bara skulle vara en naturaliesamling, hur bred den än är också en ofullständig bild. För Stobaeus samling innehåller inte bara naturalier, det som naturen själv har framställt. Den innehåller också artifikalier, sådant som människan har framställt, det konstgjorda. Och där har vi allt ifrån det som man skulle kunna säga fornfynd, arkeologiska fynd, över etnografiska föremål från fjärran världsdelar till ren och skär kuriosa. Det kallas ju ofta ett kuriosakabinett, en sån här samling. Till det hör till exempel ett par handskar gjorda i så tunt material att de kunde vikas ihop och läggas inuti en därför speciellt preparerad valnöt. Så det är alltså det är en samling som i och för sig får rum, får plats i ett litet rum. Den är liten med ett modernt museumått, men den är oerhört bred. Och det är därför man kan säga att den här donationen 1735 från Stobaeus, den är grunden, inte för alla Lunds universitetsmuseer, inte för våra konstmuseer till exempel, men för många av de andra, genom en successiv avknoppnings- och tillväxtprocess som sedan har skett. Den första viktiga sådana äger rum 1805. Då separerar man just naturalierna, naturmaterialet, från artifikalierna och Nils Henrik Sjöborg, som ni ser här, som är professor i historia och fornforskare vid den här tiden. Han blir den som vid den här delningen så tar hand om det som blir grunden för universitetets historiska museum. Anders Johan Retzius, framträdande naturforskare, tar hand om det zoologiska och det botaniska materialet. Så här får man en separation i naturvetenskap och historia. De här herrarna är viktiga inte bara för att de bodelar samlingen, utan för att de också själva bidrar till att bygga upp och bygga på dem vidare. Sjöborg bidrar med fornsaker. Retzius bland skänker 1818 ett enormt omfattande herbarium till natursamlingarna, som egentligen kanske är lite av det äldsta botaniska materialet som finns kvar där idag. Stobaeus material har skattat för just de skadeinsekter och annat som man hade svårt att skydda sig mot på den här tiden, så det är lite kvar av en del hans material, och även av djur innan man kom på att man kunde stoppa arsenik i dem var det svårt att få dem att hålla sig över längre tid. Fornfynden har klarat sig bättre. De historiska samlingarna, jag ska inte gå igenom hur alla de här museisamlingarna ser det mer när universitetet har expanderat och byggt om och skaffat sig nya hus och vad som har hänt där. Men det kunde vara roligt för att se att de historiska samlingarna, Sjöborgs, faktiskt under en period innan de 1918 flyttar in i det hus där de ligger idag, bara snett nedanför, faktiskt inryms i den här byggnaden. Snett under oss här nere i den så kallade pelarsalen fanns under en lång period universitetets historiska museum. Så den här byggnaden, den här representationsbyggnaden och administrationsbyggnaden, är också faktiskt en museibyggnad. Historiskt museum i källaren, konstmuseum på toppen var det en gång i tiden. Fortfarande kanske under en period när man exponerar det mesta och själva magasineringsbehoven är begränsade. På den naturvetenskapliga sidan, så under successivt under 1800-talet, så separerar man där det botaniska från det zoologiska. Det stora namnet på den zoologiska sidan är Sven Nilsson. På den botaniska är det algforskaren Jakob Georg Agard. Det här är en successiv process där man länge är kvar i samma byggnad men ändå så att säga börjar specialisera sig. Men kring sekelskiftet 1900, under en byggboom för universitetet, så får man ett separat botaniskt museum och så småningom ett separat stort zoologiskt museum. Också tillgängliga för allmänheten på ett sätt som de kanske inte hade varit tidigare, när man mera vände sig inom universitetet för studenterna och den vetenskapliga världen. Och så här är det då under 1900-talet. Sedan kommer en ny utveckling 100 år senare. Så plötsligt så samlar man återigen de zoologiska och de botaniska samlingarna ut ur de här praktbyggena från sekelskiftet och in i ett magasin på Arkivcentrum Syd, Gastelyckan i Lund, där jag själv har min dagliga verksamhet. Och det här ska nästa talare berätta mer om. Men det här är lite intressant. Man knyter ihop den historiska säcken, kan man säga, en samling dras upp. Och det finns en plan att på några års sikt bygga ut Arkivcentrum ytterligare med magasin även
för Lunds universitets historiska museum. Inte för de publika delarna, de ska vara kvar här. Men magasinsdelen kan komma och hamna här. Och då har man på sitt sätt så här, samlat ihop hela museum, eller stora delar av Museum Storbianum igen. Cirkeln är sluten. Tack så mycket. Tack Fredrik, det där tog slut lite för fort. Jag hade kunnat fortsätta att lyssna på det, jag måste säga det. Jag har aldrig problem med att tala länge. Du har ju skrivit om det här tillsammans med Björn Magnusson. Ja. Berätta lite grann om boken. Ja, i samband med att universitetets långa 13 månaders 350-årsjubileum kickade igång i december i fjol så kom vi lagom med det ut med en populär historisk översiktsverk om universitetet. Med flera olika författare, men Björn och jag är huvudförfattarna. Och där finns det bland annat ett särskilt avsnitt som Björn har skrivit och just om museets, universitetets samlingar och museer och vår universitets roll som kulturarvsförvaltare där. Mm. Så då vet ni vad ni kan köpa mer hem i julklapp då. Ja. Ja. Andra upplagan går till tryckning i dagarna. Ja, strålande. Hade vi någon snabb fråga till Fredrik? Då tackar vi dig så hemskt mycket. Ja. Ja.